Vivalla i Örebro, en av stadsdelarna på listan över särskilt utsatta områden med hög arbetslöshet och grov brottslighet. Vi måste vara tuffare. Tuffare för dem som gör sig skyldig till brott. Hur då? Ja, genom att fler poliser i samhället plus att skärpa reglerna. Och på Moderaternas arbetsstämma i Örebro står hårdare tag mot brottslighet och fortsatta skärpningar av flyktingpolitiken högt på dagordningen. Vad vi säger är att vi behöver en långsiktigt hållbar migrationspolitik där de tillfälliga uppehållstillstånden måste vara huvudregel och vi ska ha ett skärpt försörjningskrav. Det är jag övertygad om är den enda hållbara vägen framåt. Och på sikt vill Moderaterna att ett internationellt system för kvotflyktingar där prövningen sker utanför EU ska ersätta rätten att söka asyl direkt i Sverige. Jag tror var och en, även vi som är grund och botten tycker att det är viktigt att hjälpa människor som är på flykt, inser att dagens modell inte heller är så hållbar. Ett väldigt tydligt uttryck för det är ju att det driver människor ut i farliga farkoster på Medelhavet. Inom Moderaterna finns nu stora förhoppningar om att omläggningen av politiken och bytet av partiledare ska lyfta Moderaterna ur den långvariga trenden av fallande opinionssiffror. Vi moderater har med Ulf i spetsen på allvar startat alliansens återtåg. Förtroendesiffrorna ökar på. Han står sig väldigt bra i partiledardebatten som vi såg senast. Och vi ser också att vi här idag också stadsfäster en väldigt bred politik för Sverige. Med de kursändringar som nu lanseras tar Moderaterna ytterligare steg bort från det som kännetecknade Fredrik Reinfeldt och de nya Moderaterna. Är det kanske dags att ändra namn igen? Det får väl den nya partiledningen fundera över. Spelar inte någon större roll tycker jag. Varje partiledning måste lösa den typen av problem som man ser för dagen. Och Helena Isén, vår inrikespolitiska kommentator, finns på plats i Örebro. Hur är stämningen, Helena? Är Kristina över nu? Ja, här pratas det så mycket om hur bra stämning det är så att man nästan börjar undra om partiet har glömt bort vilken otroligt kritisk situation de faktiskt fortfarande befinner sig i. Det har lett till en väldigt stor optimism, det här partiledarbytet. Sen återstår det att se då hur Ulf Kristersson tas emot av väljarna. En mätning som publicerades i Aftonbladet idag visar att de har fått en skjuts uppåt, men det krävs ju fler mätningar innan man kan se om vinden verkligen har vänt för Moderaterna. De gör ju stora politiska omläggningar. Har ledningen hela partiet med sig på detta? Ja, det finns ett brett stöd i partiet för kraven på skärpningar kring migration, integration, tiggeriförbudet till exempel och andra rättsfrågor. Men det här sker inte utan debatt och redan idag så fick partiledningen bakläxa och tvingades backa ifrån ett förslag om att tillåta anonyma vittnen i domstolar till exempel. Där får man nöja sig med en utredning i den frågan. Vad mer kan det bestrida om? Det kommer i alla fall att bli en hel del debatt om medborgarskap. Där kommer det finnas många moderater som menar att det inte behövs språktest eller samhällskunskapstest för att få medborgarskap. Till exempel andra är kritiska till förslaget att medborgarskapen ska kunna dras in på vissa grunder. Det kan också bli diskussion om det här att staten ska kunna gå in och ta över problemskolor där eleverna får för dåliga betyg. Det är inte alla kommunalråd här som gillar det. Sen kan man också tänka sig att ombuden vill gå längre än ledningen i vissa frågor, till exempel sånt som gäller arbetsmarknaden, alltså arbetsrätten eller marknadshyror till exempel, klassiska moderata frågor.